Nej, men det känns som att det där kan gå. Det känns som att jag har lite airtime att leka med. Ja, oh, jag lovar, jag kommer inte dö. Det är lugnt. Jag kommer inte. Tjena allihopa och välkomna tillbaka till veckans trick. Idag är det avsnitt 14. Vi kör igång. Nej men okej hörni, då är det dags för... Hej! Akta Lebbe! Nej men idag är det 14 avsnitt och jag har sett att det kommer in en hel del riktigt roliga kommentarer. Och idag har jag lite gäster med mig. Och förmodligen så känner ni igen dem, men vi har Mr. Kälkan. Och sen har vi Mr. Sorken med oss. Så här kommer bli sjukt grymt. Är ni taggade grabbar? Som bara. Det är bra. Men vi står inte här längre utan vi kör va? Ja. Inte klappa längre, nu ska vi sluta klappa. Jag får klaga mål. Ingen mer klappar, men vi kör. Ja. Nej, ska jag. Nej, men Lebbe är också med oss. Men eftersom jag har lite mer positiva vibbar med mig idag så får han sitta där borta i bakgrunden. Så han sitter där. Där borta sidan. Så han får sitta i bakgrunden idag och bara kolla, lära sig genom att titta. För så kan man lära sig massa grejer. Ja, men titta, det är bra Sorken. Det är bra. Så vi kör första kommentaren då. Vem vill börja välja? Jag vill inte göra något. Så Kälken får äran att börja välja volt. Det blir roligt, ja. Spännande blir det. Nu ska vi se här. Vem är det? Jag väljer min egna kommentar då. Dubbel party. Nej. Som Alexander har kommenterat. Då ska ju du göra det. Jag ska försöka. Så dubbel palmflip på den här väggen. Och vet ni inte vad en palmflip är, så är det när man hoppar till händerna och trycker iväg sig till en bakåtvolt. Och jag har faktiskt tänkt på den här länge, men jag har aldrig vågat göra det för att det är riktigt svårt. Så Kälke får testa. Ja, man kör dubbel så måste man ha steg innan. Ja, du måste ju liksom ta ett steg upp så du får liksom höjden, annars går det ju inte. Ja. Ja, det kommer ju gå. Det kommer ju gå. Nej, jag vågat. Det var mitt försök. Ja. I'm out. Okej, okay, Sorken, ska du testa? Den där stansen där. Alltså den här är ju otroligt svår. Vad är jag? Ni vill ha dö på mig. Easy. Ja, oh, men kolla. Vad är stegen då? Det är bra. Du är bara dubbel nu. Det går inte. Oh, bra höjden då. Åh, tror du? Alltså du säger bara så. Nej, men det är så jävligt. Oh, nice, en liten bonus. Åh, yes. Oh, du har den! Nej, där fick jag ju jätteseg rotation. Alltså, går det här? Det är ju helt sjukt i så fall. Det är inte många som har gjort det alls. Vi har hittat typ två stycken som har gjort det. Ja, vi har sökt på YouTube faktiskt och jag har tänkt på den här länge så vi har sökt runt på lite YouTube. Och vi har bara hittat två stycken som har gjort det hittills. Ja, det är det. Ja. Okej. Oh, shit, world's first. Woho! Nej, jag vågar inte. Okej, nu. Ja, jag känner att det är bra där. Vi kör. Alltså, det där är skitläskigt. Jag ska försöka och våga committa en gång i alla fall. Och Kälken är min guardian angel här, så att du har mitt liv i dina händer. Kör du två så kör jag en. Men du har ju gjort den. Nej, inte till stor. Nej, okej då. Ja, men det är bra deal. Nej, vi testar. Det här är superläskigt, alltså gör jag det här då kommer jag vara jätteglad, men ja. Alltså nej, jag vågar inte. Men inte än. Nej, vi gör inte den där idag, men om ni tror att jag har den kan ni gärna kommentera nedanför så kan jag testa den någon annan gång. Men vi kör vidare, vi låter inte Kjell bestämma kommentar nu. Då väljer jag kommentar nu. Ebbe Karls har ju kommenterat full, annars så ansabban, så jag tänker vi får göra det. Full, men det kör ju du med Kjell. Ja, men det är ju easy, jag sätter det jättelätt nu faktiskt, tror jag. Vi vet inte, vi får se, det blir spännande. Nej, men jag kör full då. Vi kör. Jo, men bara kör. Ja, det är läppigt. Kälken är ju gymnast, så han ska ju kunna såna här saker. Okej, vi går vidare. Det var bara jag som gjorde den där. Just nu, Kälken kanske testar den lite senare. Vi får se om man känner att han har power för det. Men Sorken, ja. Det är du som ska välja. Kaboom fyller upp till mage. Okej.
av Axel Rogu. Den här har jag faktiskt tränat på. Jag har kört mycket kabums full, alltså full ut. Men jag har inte grejat full ut till mage riktigt än. Så det här, det blir spännande, det blir kul. Ja, jag värmer upp med lite kabum full ut bara i början, så jag bara testar så de sitter. För det går så snabbt alltså, det är jättejobbigt att... Ja, halv ut. Nu är du på väg, nu är du på G. Om man kör halv ut, hur många är det godkänt? Men hur ska du göra? Hur ska du göra det? Ja, så ska man till mage. Men, vi får ju testa. Ja! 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 Ja. Alltså det är timingen här som är lite svår. Och jag tänker, ska man släppa ut den till magen måste man ju kicka ut lite tidigare. Alltså jag såg mattan. Nej, men jag såg mattan alltihop, men jag blev lite rädd. Så jag drog den till ryggen istället. Men det känns bra, så att det där går nog. Det var 90, det var 90 i alla fall, det är bra. Du är på väg. Någon snodde min studs där, jag skrapade huvudet. Okej, okay, tillbaka till det seriösa. Det där gör vi aldrig mer någonsin om. Nej, men nu ska den här sitta full utan till magen. Ja, grabbarna kör bara en vanlig kabum full till magen nu. De ska alltså bara en vanlig kabum full till magen till Cody. Medan jag ska köra full ut till magen till Cody. Får vi se vem som vinner. Så nu är det bara jag och Kjelken kvar här i den competition. Det är verkligen stor, alltså. Hey! Oh, så är den inte ställd? Ja, men. Är den inte ställd? Nej. Bara nu får du se när den ställs. Jag säger att det är godkänt. Vi går vidare. Och då är det ju tyvärr Kjelken igen som får välja. Men jag kommer faktiskt börja försöka klina upp den där. För den där var inte fin. Men jag ska bli bättre på den, jag lovar. Den var jättefin. Men för idag så är det klart den. Varsågod. Men ska vi köra dubbel back från väggarna vi tappar? Det är Ville Sot. Ja, men vi testar då. Vi testar. Kolla, nu är det knas grejer igen. Okej, så det här blir vår lilla setup. Vi ska springa upp där på väggen som Sorken kör nu. Trycka där. Och gör en dubbel. Jag tror det går alltså. Det måste gå, va? Jo, men det går nog. Nej, jag ska inte klappa. Så det är bara att kommitta där. Det känns bra. Ja då! Det är bara att köra. Oh, ja då! Händerna var lite i, eller? Så var den handen. Ja, det är icke godkänt. Pan! Aj. Det där var bra. Det där var jättebra, alltså höjd. Åh, vad nice den var. Sjukt grymt, ja. Måste jag ställa dem här nu? Ja. Händer i...
Men du kommer runt där. Ja, men jag vågar inte. Ja, det är, alltså, det är ganska läskigt det där. Det är det. Så du passar på den? Ja. Kälken passar på den här med. Han har blivit en fegis. Vad har hänt? Då går vi vidare. Nästa trick. Då är det min tur att välja kommentarer då. Så kommentarer från stängd kanal. Double back till frontflip till sideflip på supertrampen. Det var inte så svårt. Nej, det är nej, det. Nej, det kör alla. Det kör alla. Kolla, nu var glada de blev här. Double back, frontflip, sideflip. Ni kör. Titta! Ja! Första försöket! First try! First try! Jag linea! Sick line, kom igen! Wow! Ja då! Vad gött! Åh, långt där! Åh! Det är godkänt! Ja! Det var den här! Ja! Men det är godkänt! Okej, vem är nästa att välja? Är det Solken? Ja, fanns inga fler volter. Nej, det är slut. Mm. Tack för att ni kollade. Glöm inte att ansöka oss och... Den kör vi. Robodolf. Nej. Kom igen nu. Men det är ju bara massa trippelgrejer. Det är bra ju. Vi får ändra. Jag får välja kommentar för att det här tar för lång tid. Alltså, jag ska klaga alla volter. Men du valde fort innan. Men vi kör den här full in till dubbel Cody. Båda ni kan ju full in. Nej, men så full in till dubbel Cody. Förra veckan så körde jag ju full in till en Cody. Så att det borde gå. Det borde gå. Och grabbar, jag vill se er köra full in till en Cody. Jag godkänner om ni gör det. Till nästa veckans trick så får man bara kommentera grejer som man själv kan. Jag godkänner om grabbarna här kör en full in till en Cody. Men jag ska i alla fall försöka köra dubbel Cody därefter. Vi kör igång. Det var insane. Jag var nära ju. Nej, men jag tycker faktiskt det är skitkul att ni kommenterar såna här maggrejer. För det är det jag håller på att träna på just nu. Jag vill få mycket bättre koll på det. Överallt när jag går in i själva Cody-grejen. Ja! Ja! Det här kör också utan matta. Ja, men det vågar jag. Eller tar jag mindre höjd. Nej, men i början var de jätteskeptiska och sa vi kommer aldrig göra det här, men de gjorde det. Man kan med vad man tror, ni. Tro på er själva. Inte länden. Inte på knäna. Den är inte länden, men jag vet inte, ska vi räkna med den? Eller ska jag ställa den? Vad säger ni? Okej, vi kör en gång till och ställer den på fötterna. Okej, hörni,
Vi satte ju full in till dubbel coding, så jag tänker att vi går vidare. Och jag tänkte att vi ska avsluta på topp idag. Så det här är en grej jag har försökt så här sätta ganska länge. Eller inte försökt, jag har testat det för ganska länge sedan, men då landade jag på huvudet. Men jag tänker att vi ska försöka idag igen. Det jag ska testa då är från Filip Vloggar, en quad backflip på Supertrampen här bakom mig. Och det var väldigt länge sedan jag försökte testa det här, men jag har ju kört några quad kabooms nu, så det känns ändå som att det kan gå. Det kanske kan gå, eller vad säger ni? Nej. Nej, jag tror inte på mig. Men vi testar några trippel till rygg och så får vi se om det går. Och om det känns bra så försöker jag slänga den upp. Nej, men det känns som att det där kan gå. Det känns som att jag har lite airtime att leka med. Det är nog så att jag precis kommer runt i knäna, men det duger ju. Då är den ju runt, inte landad, men bara en quad back. Så jag är superglad för det, har jag aldrig gjort, aldrig någonsin. Så att då kommer vi nog ta, vi slänger in den tjocka mattan nu för att jag är ganska osäker. Om jag nu gör det här, då får ni inte glömma att likea alltså, för det här är läskigt alltså. Jag är faktiskt väldigt nervös. Då kör vi. Vad rädd jag blev. Jag var kvar här. Ja, oh, jag lovar att jag inte tar den. Det är lugnt. Ja! Välkommen. Vad är det? Åh, hej! Åh! Åh! Åh, my god! Jag snettade huvudet nu. Okej, okay. den var runt lite halvt på huvudet, men vi nöjer oss med det. Mm. Det kändes bra, gjorde mig inte illa liksom. Så jag håller ner. Den är inte landad, men det var mitt första attempt någonsin, eller inte någonsin, jag har testat det förut. Vad gör ni? Men tack så jättemycket för att ni kollade. Glöm inte gilla, prenumerera och kommentera vad ni vill se i nästa vecka. På veckans trick. Och som ni vet, ifall inte eran kommentar valdes den här gången, så kan ni alltid kommentera precis samma. Och ni får jättegärna kommentera flera grejer, så ni kan kommentera både svåra och lätta. Eftersom Sorken och Kjell var lite arga för att det var för svåra grejer. Ja. Ha det bäst nu hörni, vi ses! Peace!